Ryggen värker, huvudet känns som ett tomt skal. Vi har alla känt symptomen någon gång. Förr i tiden kallades sjukdomen latmasken. Idag har det fått ett riktigare namn, hyperfunktionsmyalgin. Ja, säg om det där. Man träffar på sjukdomen inom de flesta yrkesgrupper, men framförallt där man är tvingad att arbeta i ensidiga och fixerade arbetsställningar. Man utför dag efter dag, år efter år, exakt samma rörelseschema. En människas arbetskapacitet har bara en viss spännvidd. Vem som helst av oss som arbetar intensivt flera timmar i följd känner att arbetsförmågan avtar då fysiska eller psykiska trötthetskänslor inställer sig. Antingen har tempot varit för forcerat eller också har arbetets ensidighet framkallat överansträngning av vissa muskler eller muskelgrupper. Mycket beror också på att de leder som deltar i arbetet inte får tillräcklig rörelsefrihet, som hos den här unga damen. Rörelsefriheten hindras ofta genom felaktig sittställning. För att i någon mån råda bot mot dessa yrkessjukdomar har konstruktörer från Åtvidabergs tillsammans med specialister inom läkarkåren gjort en utredning om sittställning och arbetshöjd. Samarbetet har fört fram till stödstolen. Och så här ser den ut. Den har höj- och sänkbar sits och ett ryggstöd som kan ställas in så som ryggen bäst behöver. Att pauser är nödvändiga under arbetet har man för länge sedan insett. Men hur tar vi vara på dem? Trötta till både kropp och själ efter ett enformigt arbete sjunker vi ihop i en vrå med vår cigarett. En sån paus ger en form av avkoppling, men inte den fysiska och psykiska stimulans som vi är i behov av. Vi behöver några minuters daglig gymnastik i arbetet. Och det var det Åtvidabergs tänkte på när de redan 1942 startade den här formen av avkoppling. Några tidningsurklipp från den tiden ger belägg för det stora intresse som mötte initiativet. Upp till kamp mot alla krumböjda kontorsryggar och onödiga spänningar var den tidens paroll, och är det fortfarande. När man samlas i Åtvidabergs lunchrum för att under fru Wiesekes ledning få några minuters avkoppling. Någon omklädsel behövs inte. Man gymnastiserar i vanliga kläder, lättar på skärpet och släpper in den friska Stockholmsluften. Och så är det bara att sätta igång. På den här verkstaden är det herrarnas tur att visa sig på stivalina. Programmet är ju lite hårdare, men så är det ju också karar med råg i ryggen och i alla åldrar. Vad vi än sysslar med så behöver vi några minuters daglig gymnastik. Den ger oss både fysisk och själslig spänst. Allt går lättare, humöret blir bättre. Vi trivs med oss själva och vi blir trivsammare för omgivningen. Gymnastik i arbetet är idag införd på både små och stora företag. Så här går det till på Gustavsbergs industrier. Men det gäller att få fram många duktiga ledare. På Bosön samlar Korpidrottsförbundet varje år ett antal gymnastikintresserade till en kurs. Och här får man under några sommardagar en god träning i att leda sina arbetskamrater.
Det är amatörledare som tar sikte på gymnastiken som motion och ett angenämt avbrott i enformigt arbete. Det är blivande sjukgymnaster och gymnastikdirektörer. Det är gäster från Norge, Finland och Danmark dit idén spritt sig från Sverige. Föredrag och praktiska övningar avlöser varandra. En del av eleverna på Bosökursen tjänstgör som förgymnaster inom det företag och verk där de arbetar. Särskilt som här på Postsparbanken i Stockholm med sina 3000 anställda måste man ha flera duktiga förgymnaster för de olika grupperna. En gång i veckan kommer fru Lundberg på besök för att öva in den kommande veckans program. Via mikrofonen står hon i kontakt med de olika avdelningarna där förgymnasterna demonstrerar rörelserna. När vårsolen värmer upp den friska luften högt ovan bensindoftande asfalt möter man ofta den här Stockholmsbilden. Nog syns det att vi är ett folk av ling. Vi har lärt oss att ha en bra stol att sitta på. Vi har lärt oss vad en lättskött maskin betyder. Men hur många av oss kan konsten att koppla av? Att ge våra arbetande muskler och sinnen den avspänning de skriker efter. Här är några uppmjukningsövningar som eleverna på Åtvidabergsinstituten får lära sig. Det är någonting för alla som arbetar med maskinskrivning. Mjuka, sega tänningar gör gott för stela fingrar. Fingerkrok stärker de svaga lill- och ringfingrarna och ger ett bättre anslag. För att träna upp fingrarnas koordinationsförmåga spelar vi en skala. Spänningar i axlarna förebygger vi genom att rulla dem i bägge riktningarna. Genom den här rörelsen mjukar vi upp handlederna. Svanka och kuta ger en stark och smidig korsrygg. Och att växla ställning är alltid nyttigt. Och så slappnar vi av och känner oss helt avspända. Gymnastik i arbetet ger inte bara en stunds avkoppling på arbetsplatsen. När kvällen kommer finns fortfarande en frisk kropp med krafter kvar för de egna intressena. Är det inte så livet ska levas? Och allt som behövs är 5-7 minuters avkoppling varje dag. Det är klart att många av oss är lite blyga. Allra helst när man nått en ålder då allt vad man lärt sig i gymnastik ligger i fjärran glömska. Men de här övningarna kan vem som helst vara med om.
Så upp och hoppa bara. När vi har gymnastik i arbetet bör ingen sitta kvar vid arbetsbordet. Unga som gamla har vi alla samma glädje, samma behov av denna korta men livgivande stund på dagen. Har ni en gång börjat med gymnastik i arbetet kommer ni att få känna en tillfredsställelse, en lycka som ni inte vill missa för någonting i världen. Alltså, låt oss på allvar gå in för gymnastik i arbetet och bli ett friskare folk, ett gladare folk. Bli harmoniska och lyckliga människor.